jag var nere sväng på stan. Och allting bara känns bra. Men plötsligt så dyker upp en man som bara vill förstöra allt. Och jag bara tänkte chips, dip, pommes frites. Så många jävla sjuka människor som det finns bara kommer från ingenstans och tror att de bestämmer allt. Ja, hörni, det finns många där ute. Chips, dip, pommes frites. Så många jävla sjuka människor som det finns bara kommer från ingenstans, tror att de bestämmer allt. Många där ute. Chips, dip, pommes frites. Så många jävla sjuka människor som det finns bara kommer från ingenstans, tror att de bestämmer allt. Chips, dip, pommes frites. Så många jävla sjuka människor som det finns bara kommer från ingenstans och tror att de bestämmer allt.